Knappt hade han uttalat denna förfärliga ed för en tuppen gol från det röda tegeltaket på en bondgård. Nå? No. Huh? Gal den bara en gång? Må jävulen ta den lata tuppen! Ja, det har dock funnits tider då jag skulle kunna jaga mitt säkra spjut genom strupen på honom och få honom att ända in i döden gala för mig. Därpå lade han sig till vila i en stabil och bekväm likkista och låg kvar där till sent på kvällen. Efter detta var spöket sig inte riktigt lik. Han smög omkring i strumplästerna för att inte störa. Och han gick till och med och lånade flaskan med smörjolja för att inte skramla för mycket och väcka uppseende. Men han hade ändå inte lämnat in helt, vilket framgick av hans gryende planer som han förtalte oss när vi frågade om han inte tänkte fortsätta sitt arbete som slottsspöke.